Debuten avklarad i World Games, hur känns det? Ja, men det känns bra. Varmt att spela, men jag tycker det är jättebra. En nolla måste ju kännas riktigt bra. Ja, absolut. Det känns jättebra, men jag tycker inte jag hade så mycket skott på mig. Men jag var med varenda skott, men vi lyckades täcka bort det. Ja, men det känns bra. Men det kändes som de lägen svenskarna fick var ändå ganska farliga. Ja, absolut. Det blir ju så, men ska jag ta dem? Det gjorde jag idag. 3 av 5 backar från Storvreta och alltid en Storvreta-back på plan idag. Var det tryggt? Ja, det är alltid tryggt att spela landslag helt ärligt. Så, men det är alltid tryggt att spela i Storvreta också. Vilka förväntningar har du på fortsättningen? Nu väntar Tjeckien i semifinal. Ja, den blir svår. Det är 3x15 nu. Allt kan hända liksom. Men det blir tufft, helt klart. Vi är för all in liksom. Vad tycker du om stämningen här inne? Jättebra. Det är bra hall. Positivt. Alltså ett steg borta från OS. Tycker du att vi visar att vi borde vara i OS med innebandyn? Ja, det tycker jag verkligen. Tycker jag verkligen.